kanske blir osovitt när man häller i vatten. Mm, det kan man ju undra. För att ta reda på det så tänkte jag bege mig till den södra delen av ön. I den här lilla sömniga byn Plomare så gör man världens bästa oso. Och det är nog ingenting som jag bara säger så där, utan det är de flesta greker överens om. Frågan är då, varför blir det så bra just här? På hela ön idag så finns ett 15-tal osotillverkare. En av dem är Manolis som håller till uppe på kullen bakom byn. Hans förklaring till att den bästa oson görs i Plomare är att det var här det en gång i tiden startade. In the 19th century, in the middle of the 19th century, people from Asia, from Turkey, from Ottoman Empire this time, come and they established here in Plomare special, and they bring also the technognosia. This is part of our history, and this is why I try to make everything till the last detail very, very well, because I believe in this tradition and in this history we have. I think that we have a very good product. We don't have high-tech boilers to produce it. We cannot have high-tech boilers. It's not permitted because it wouldn't be traditional. So we use this device, which seems a little bit old-fashioned, but it's serious as supposed to be. Copper? It's copper, yes. So we put inside seeds, aniseeds, perhaps one or two kinds. We put barley. We put other seeds, I'm not going to tell you what. The little secret. The secret, yeah. Ja, alltså för att göra en lång historia lite kortare. Från början så gjorde man oso på druvskal och kärnor som blev över från vinproduktionen. Men för att det skulle smaka lite bättre så kokade man spriten tillsammans med en påse anis och lite annat i 7 timmar i ett slutet system. Okej. Okay. Så gör man än idag, även om tekniken har förfinats en hel del på vägen. Och trot eller ej, men det är det här som gör att oson faktiskt blir vit tillsammans med vatten. If you put water inside, became white because of the anise, the oil of the anise. It's like a miracle, and it's very important for the drinkers. How fast and how white and how if it's fat in the taste to understand that oil in the taste. This is the very important for the locals.